Det är det här. Det är det här. Det är det här det hela handlar om. Förbifarten är en drygt 2 mil lång motorväg som ska gå väster om stan. Det mesta är tunnel. De borgerliga partierna tillsammans med Socialdemokraterna har sedan länge fattat beslut om att förbifarten ska byggas. Förbifarten kommer inte att öppnas. Nej, vi har ju redan fattat beslutet i Sveriges riksdag om att den ska byggas. Förbifarten är ett projekt som inte kommer byggas. Det får väl vara hans bedömning, men riksdagen har redan fattat beslut. Om vi har en rödgröna majoriteter i Stadshuset, i landstingshuset i Stockholm. Jag tror inte det kommer att hända. Jag är helt övertygad om att Förbifart Stockholm inte byggs. Inte under nästa mandatperiod i alla fall. Jag är helt övertygad om att Förbifart Stockholm inte byggs. Om att den ska byggas. Förbifarten